lovsång till Gud den allra högste, eller som den också kallas för Franciscus Te Deum. En lovsångstext av den helige Franciscus av Assisi som han komponerade eller lät skriva ner av sin sekreterare broder Leo strax efter att han fick ta emot Kristi sårmärken på sin kroppsstigmatiseringen. Du är helig Herre, den enda Herre, den enda Guden. Du som gör underbara ting. Du är stark, du är stor. Du är den allra högste, du är allsmäktig. Du helige Fader, himlens och jordens konung. Du är trefaldig och en, Herre gudarnas Gud. Du är det goda, allt gott, det högsta goda. Herre levande och sann Gud. Du är kärlek och ömhet. Du är vishet, du är ödmjukhet, du är tålamod. Du är skönhet, du är trygghet, du är vila. Du är glädje och fröjd, du är vårt hopp. Du är rättvisa och måttfullhet. Du är all vår rikedom i överflöd. Du är skönhet, du är mildhet. Du är beskärmare, du är beskyddare och försvarare. Du är styrka, du är tillflykt. Du är vårt hopp, du är vår tro, du är vår kärlek. Du är hela vår sötma, du är vårt eviga liv. Store och beundransvärde Herre, allsmäktige Gud, barmhärtige frälsare.